Robsoften så fort. Vad fan är klockan? Jag måste ha med duxi. Ja, men det blir bra. Det där blir kanonbra. Ja. Hon kanske drar upp. Då har jag nog ingen ljud på. Man kanske har tryckt på den där också. Det är ingen ljud. Så, eller? Nej, men ljud, det kommer ju. Automatiskt? Ja, när man tittar på TV. Ja, jag tänkte vad det här är. Det är som en mikrofon. Ja, men där om man ska spela in ljud. Alex, ja. Du får då komma upp här. Alex. Duktig! Var är du? Nej, nu har jag tagit min meduxin. Den unge. Ja, då kan det vara fler. Ja. Släng upp. Alex! Loss! Loss! Men nu går det väl att koppla repen runt halsen på, när du håller i den. Alice! Alice! Det är så här!